Jag ska fortälla dig om det sjukaste närgången. Det är ju sjöld han typen som inte tummar brukar pengar på telefon. Så jag vill hävda på det så alltid vi är en ung chef som skrämmer om annan tosar frukt och blablabla. Jag får en tillbuna innan vi stämde Lilja så säger hon. Kvart säger Pilter. Pilter vill gärna hävda på det boiliga så alltid vi är en ung chef som skrämmer om annan. Gammal Pilter. Är det spadja? Så säger hon, nja. Så säger hej, toppdala, 8-5-tare, bjärst. Så säger hon, bullshit, tryck man inte på, färg ut. Totalt crime, jag syr balls, sipper runt den här lödet. Nej. Färg ut. Vär ung, edeltun som är 18 år och yngre. För bär 25 kronor om manna en, färst och fria tälo, frutt sms och 100 megabyte data. Vär mitt och i värne.